Tjenare! Har vi parkerat här nere? Ut med den här vägen. Ska vi gå in i skogen. Det är ett litet fint ställe. Jag visar er hur man hittar det. Här är toaletterna. Vi är på, ja, det heter väl rastplats Transås. På den norra sidan. Och här, bakom toaletterna här, smiter man in i skogen här. Så, nu är vi på väg här. Idag blir det pyttipanna på jägarpanna. Är det intressant så häng med! Så, då har vi gått på den här lilla skogsstigen här. Kommer vi ut till en liten grusväg. Här går ju den här leden jag har gått på förut med, Gärslösa leden. Den 6,7 spåret. Här går ju in här i skogen. Men det ska vi inte gå. Vi fortsätter på vägen ner 200 meter. Så svänger det där nere. Jag återkommer ännu. Hej! Så där, då har vi kommit fram till nästa lilla korsning här. Här nere har vi vägen igen, vi har ju gått ut med den. Vi ska inte ner där. För över på andra sidan där. Där har vi Transåssjön, dit ska vi inte. Utan vi tar höger här. Då ska vi upp här. Ytterligare bara 100 meter kanske. Där har vi en riktigt fin grillplats Borås kommun har byggt här för det var lite över ett år sedan kanske. Jag har varit här några gånger och lagat mat. Idag tänkte jag verkligen skulle visa vart den låg. Så att man kan ta sig hit själv. Man kan köra in med bilen genom grindarna där nere. Det är ju bilspår här och så. Så att jag brukar ju gå ända hemifrån hit då. Men idag tog jag bilen ner till platsen. Till parkeringsplatsen där. Bara för att visa er. Så kanske inte har så lätt för att vara ute och gå och så liksom. Att man kan komma rätt bra ut i naturen på väldigt enkla medel. Här till exempel, här finns en jättebra ficka att parkera bilen. Och då har man bara några meter kvar att gå. För där uppe, i dungen där, där har vi våran lilla eldstad. Där. Då har vi kommit fram. Som sagt var, idag ska vi göra pyttipanna. Vi kommer givetvis göra lite kaffe efteråt. Vi behöver våran stekpanna. Den har jag bränt in nu, min jägarpanna. Jag hoppas att det funkar bättre än sist. Det kladdade ju sig fast ganska rejält. Stekspade behöver man ju. Då behöver vi lite ingredienser till detta då. Så vi ska ha en skärbräda med. Så. Det är 9 grader kallt idag. Jag kör lite bacon. En chorizo-korv. Lite lök. Vi kör
potatis. Och jag har ett ägg med mig. Det ställer vi åt sidan så länge där. Så, och vi har lite kryddor. Olja behöver vi ju definitivt. Det sätter vi där så länge. Så kör vi den här fantastiska boxen igen då. Hitta något trångt ställe att ställa den på. Det här blir nog bra, va? Fyller vi upp den nästan ända upp. Det gör vi en neråt eld. Det funkar ju bra sist i alla fall. Kniven där vi behöver också. Idag är jag inte så tuff heller så att jag kör det på tändstål, utan jag vill hellre att det blir bra idag. Så. Jag är så glad att jag kommer ut bara. Så får vi köra trixen nästa gång. Ja. Fuskar, jag har med mig såna här firestarters. Ta mig bara. Tända. Jag tänder det ena hörnet här bara. Lägger vi den där. Och så för säkerhets skull så tar vi två sådana. Så vi på lite ved där. Medan elden ska komma igång lite där. Då tar vi och hackar upp lite potatis. Små kuber. Ja. Runt centimeter storlek. Det som jag brukar säga. Det är ingen vetenskaplig. Det blir bra i alla fall. Kanske blir mycket det här med två potatisar. Vi får se. Det var god potatis. Fyllde jag på lite för mycket ved i den här. Jag lägger den åt sidan där. Får jag ta sig lite där så återkommer vi om några minuter.
Så där, då har elden tagit sig lite grann, då fortsätter vi. Då slänger vi på, jag vill nog ha den åt det hållet. Jag tror den stod ostadigt där då. Så där, det var bättre. Där kan vi lägga på sidan. Slår vi lite olja. Han lutar ganska bra här. Vanlig neutral olja, typ rapsolja. Så det börjar snöa. Skivar vi upp baconet. Kanske inte är den bästa matlagningskniven, men den är bra till mycket annat. Det hade varit doft-tv nu, så hade ni ju mått väldigt bra, för det här luktar väldigt gott när man lagar mat ute på öppen eld. Slänger vi vårt bacon där med. Väldigt skönt med bushboxen. För man gör bara en liten eld liksom. Man lagar den maten man ska, och sen när man är färdig, då är ju stort sett elden urbrunnen, och det är ju helt perfekt. Behöver man inte sitta och vänta kanske en timme om man bara har en kort lunch liksom och stannar till och äter. Nej, fantastisk grej det där. Bra värme med, man hör hur det fräser. Det kommer lite snö från träna med nu när det blåser. Jag glömde säga det, 9 minusgrader. Det är ju underbart ute. Ska vi lite lök också. Som sagt var, inte den bästa matlagningskniven. Men vem har sagt att det ska vara enkelt? Det är bara att vara härligt och primitivt och fantastiskt att vara i skogen.
Nu är det bra drag i boxen. Oj. Tappade ner min chorizo. Chorizo gör ju också att vi får rätt mycket smak. Både chili och lite allt möjligt. Mm. Oljan behöver vi inte mer. Vi kan däremot ha på lite salt. Vanligt salt bara. Lite svartpeppar tycker jag hör till. Det kan man då för att höja temperaturen på det hela lite. Och i några chili flakes. Var försiktig bara, de är starka. Jag tycker nog det är det hela. Rör vi om detta lite så här. Gå lite till. Åh. Åh. Toppen goda smaker. Med ett ägg. Kaffet sen. Oj, oj, oj. Min kaffepåse har gått sönder. Det är kaffe överallt. Jag får skylla mig själv. Jag hade ju hela den här full med kaffe. Kanske jag skulle delat upp det lite. Ordna till det hemma sen. Hur man hade nära hem idag då?
kör vi ägget där. Hållet i väskan. Det är nog lite bränt där, det går lite hårt. Vill jag bara ha ägget på ena sidan så kan man ta gulan och ha som sås till andra där. Ah, fantastiskt. Det luktar verkligen pyttipanna. Vilken fantastisk liten rätt alltså. Ställer vi på kaffet där. Och mina sådana. Väntar i beredskap där när man ska lyfta kaffet där. Jag vet inte om vi får upp ägget. Perfekt. Vi äter med skedsidan va? Det är godast. Pajar man ägget här. Oj, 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 oj. Det var så stor portion som man skulle ha haft två ägg för att få lite mer gula. Hundra poäng. Oj, oj, oj. Ah, fantastiskt. Sen kan man ju ha lite rödbetor och lite sånt där med sig också, men jag tänkte jag gör det lite enkelt idag bara. Det här som jag har med mig nu, det kan man ju ha med sig i ryggsäcken i några dagar utan att det blir dåligt liksom. Kan man ha med sig som en extra måltid när man är på vandring liksom. Om någon kanske fyller år när man är ute eller något som man gör lite extra. Fin idé. Ja. Återkommer jag när jag ska dricka kaffe sen. Ja, då är ätit färdigt. Väntar jag bara på kaffet. Oj, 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 oj. Där kommer det. Då kan det gå om man inte passar liksom. Kokar över direkt. Det är bara sjunka ner lite. Vänta en minut eller två.
Ska jag dricka upp mitt kaffe här bara. Sen packar jag ihop och så går jag en sväng. Så himla fint väder så att jag måste nog ta mig en lite längre promenad. Jag, istället för att gå neråt till bilen här då, så går jag uppåt och så går jag på spåret och så kommer jag ner. Så blir det en liten promenad i alla fall. Tack för att ni har tittat. Och ha det så trevligt till nästa film. Syns vi snart igen. Hej på er! Och ni som inte prenumererar, glöm inte att prenumerera. Hej!